Och vi övergår till att debattera svaret från utrikesminister Ann Linde, socialdemokrat, på interpellation nummer 19 av Lars Adaktusson, Kristdemokraterna, återupprättade relationer mellan Sverige och Israel. Och jag hälsar utrikesministern välkommen. Tack, fru talman. Lars Adaktusson har frågat mig om jag och regeringen, trots försämrade relationer och det faktum att ingen annan europeisk regering följt efter, anser att det ensidiga erkännandet av en palestinsk stat var rimligt och riktigt i sak. Vad jag och regeringen anser bör göras för att garanteras Israels nationella säkerhet och rätt till självförsvar mot de diktaturer och terrorgrupper vars uttalade mål är att utplåna det judiska folket, samt regeringens strategi för att återupprätta de raserade relationerna och återställa förtroendet mellan Sverige och Israel ser ut. Lars Adaktusson har i sin interpellation ställt frågor som antyder att svensk politik i relation till Israel utgör en ytterlighet, att Sverige är ensamt i sina positioner. Det stämmer inte. Politiken utgår ifrån folkrätten och FN-resolutioner som utgör grunden i EUs och FNs Israel- och Palestinapolitik. Det svenska erkännandet av Palestina 2014 föregicks av 134 länders erkännande, däribland Islands 2011. Utöver Sveriges erkännande har redan 8 av EUs medlemsländer erkänt Palestina. Sveriges nuvarande erkännande var självfallet inte riktat mot Israel utan gjordes som ett led i vårt arbete för en förhandlad tvåstatslösning med Palestina och ett Israel som lever sida vid sida i fred och säkerhet. Som svar på frågan om detta är rimligt och riktigt är svaret ja. Regeringen är tydlig med att Sverige står upp för Israels legitima säkerhetsbehov. Det inkluderar rätten att försvara sig själv mot hot och attacker från bland annat terroristorganisationer och statliga aktörer. Detta är något som även EU tydligt uttrycker i ett antal rådsslutsatser som Sverige står bakom. EU är även tydligt med att en fundamental förändring av Israels politik gentemot det ockuperade palestinska området skulle förbättra stabiliteten och säkerheten för både israeler och palestinier. Sverige fördömer entydigt terrorism och alla uttalanden som ifrågasätter Israels rätt att existera inom säkra och erkända gränser. Regeringen kommer alltid att stå upp för och försvara folkrätten. FN och EU, och därmed Sverige, är exempelvis tydliga med att israeliska bosättningar på ockuperad mark är illegala. Vi kommer fortsätta att stå upp för den humanitära rätten. Relationen med Israel är viktig och något som regeringen självklart värnar. Sverige eftersträvar ett brett samarbete med Israel. Jag hade ett konstruktivt möte med Israels ambassadör Ilan Ben-Dov bara några dagar efter att jag tillträtt som utrikesminister. Det finns frågor där Sverige och den israeliska regeringen har olika syn. Palestinaerkännandet är en av dem. Att vi har olika uppfattningar i vissa frågor gör dialogen än viktigare. En av grunderna i svensk utrikespolitik över tid och under olika regeringar har varit att söka dialog även med länder och aktörer som inte alltid är överens med alla frågor. Vi måste givetvis kunna behålla en folkrättsbaserad syn på konflikten och samtidigt ha en god och konstruktiv relation med Israel. Sverige har ett nära och ökat utbyte med Israel på flera områden. Hit hör kultur, handel och innovation. Här ingår inte minst det viktiga arbetet i kampen mot antisemitism. Svenska lärare utbildas om förintelsen och antisemitism vid Yad Vashem i Jerusalem. Och som ett led i arbetet mot antisemitism står statsministern nästa år i oktober värd för ett internationellt högnivåforum om hågkomsten av förintelsen. Jag diskuterade nyligen arbetet mot antisemitism med AJC, American Jewish Committee, som jag träffade i samband med FNs generalförsamling i New York. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och då går ordet till Lars Adaktusson, Kristdemokraterna. Fru talman, jag vill börja med att gratulera Ann Linde till det viktiga uppdraget som utrikesminister. Samtidigt vill jag tacka för svaret på min interpellation. Jag vill säga att Kristdemokraterna välkomnar den ambition som Ann Linde ger uttryck för när det gäller vikten av goda relationer till Israel. Det är ingen tvekan om att
En av anledningarna till att relationerna är raserade är det svenska erkännandet av en palestinsk stat. Det beslutet togs ensidigt av den rödgröna regeringen, trots att det här handlar om en fråga som måste avgöras av parterna själva i direkta förhandlingar. Inget annat lands regering har valt att följa efter Sverige. De EU-länder som har erkänt en palestinsk stat gjorde det för över 30 år sedan. Långt innan de ens var påtänkta som medlemmar i Europeiska unionen. I siffran 134 länder som utrikesministern nämner är en stor majoritet icke-demokratier med auktoritära och inte sällan direkt israelfientliga regimer. Kina, Ryssland, Kuba, Vietnam, Venezuela, Nordkorea, Zimbabwe, Iran etc. Utrikesministern säger att frågorna i min interpellation antyder att svensk politik i relation till Israel utgör en ytterlighet. Jag kan förstå det. Det jag och många med mig konstaterar och samtidigt beklagar är nämligen att Sverige avviker från kretsen av västerländska demokratier. Under flera år har Ann Lindes företrädare varit den enda av EU-ländernas 28 utrikesministrar som inte har varit välkommen att besöka Mellanösterns enda demokrati. Enligt regeringens erkännande så skedde det för att göra parterna i den israelisk-palestinska konflikten mer jämbördiga. Med det synsättet så bortser man från den verkliga obalansen, den mellan demokrati och diktatur. Israel med knappt 9 miljoner invånare är omgivet av närmare en halv miljard människor som lever under auktoritära regimer. Till detta kommer att ett antal av världens värsta terrorgrupper omger landet. Erkännandet av en palestinsk stat applåderades av diktaturerna och terrororganisationerna. Därmed försvagades demokratin, liksom incitamenten för att förhandla om fred. Fru talman, mot den här bakgrunden så beklagar jag att Ann Linde vidhåller att det svenska erkännandet var rimligt och riktigt. För att återuppbygga relationerna till Israel så krävs en insikt om vad det var som orsakade problemen, men det krävs också en vilja till självprövning. Dessvärre saknas detta i utrikesministerns anförande. Det gör också svaret på frågan hur regeringens strategi ser ut för att återupprätta relationerna till Israel. Och jag vill fråga Ann Linde igen. Finns det någon sån strategi och hur ser den i så fall ut? Tack så mycket, utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna. Tack för talman och tack Lars Adaktusson som tar upp väldigt viktiga frågor i den här interpellationen. Regeringen värnar ju naturligtvis om goda relationer både med Palestina och Israel. Sveriges erkännande av Palestina som jag står bakom, som togs av hela regeringen, det är ett led i arbetet för en tvåstatslösning och som därmed bekräftar också palestinernas rätt till självbestämmande. Och erkännandet är inte riktat mot Israel. Den ändrar inte hur Sverige ser på vikten av att man har en framförhandlad tvåstatslösning, inklusive gränser och säkerhet för Israel. Det blir upp till de två och nu förhoppningsvis lite mindre ojämlika parterna att förhandla om. Sen är jag inte helt säker på att Malta, Island och Cypern skulle uppskatta och kallas för auktoritära eller inte anses vara västerländska demokratier när det gäller vilka som har erkänt Palestina. På
På grund av vårt erkännande så kan Sverige nu också ställa högre krav på Palestina. Vi för en löpande dialog med det palestinska ledarskapet och där framhåller vi vikten av att val genomförs. Något som också nu den palestinska presidenten tog upp i FNs generalförsamling att det ska genomföras. Att man har respekt för mänskliga rättigheter och agerar på ett sätt som främjar fredsförhandlingarna med Israel. Stöd och uppmaning till allmänna val, det är ju ett sätt att motverka den militanta extremism som tyvärr finns i delar av Palestina. Vi delar EUs och FNs position att även om det största hindret för utveckling är ockupationen, så är det en rad åtgärder som palestinierna både måste och bör och borde vidta. EUs politik tydliggör att det enda sättet att få slut på konflikten mellan Israel och Palestina är genom ett avtal som gör slut på ockupationen och som uppfyller båda parternas förväntningar. I denna linje med denna position så kommer regeringen att fortsätta att hävda att både israeler och palestinier ska kunna leva i säkerhet, fred och frihet. Så länge som ockupationen pågår så har Israel särskilda skyldigheter. Även de här skyldigheterna kommer FN, EU och därmed regeringen att fortsätta att påminna om så länge som det krävs. Likväl som att kritik kommer att uttalas när det finns brott mot internationella humanitära rätten och de mänskliga rättigheter som begås av den israeliska ockupationsmakten. Precis som vi påtalar när terroristattacker eller annat kommer från den palestinska sidan. Lars Adaktusson kallar vår linje för ensidig kritik och jag håller inte med om det. Vi kritiserar båda sidor när det är påkallat. Den fortsatta illegala expansionen av bosättningar, tvångsförflyttning av palestinska familjer och barn, demolering av palestinska hem och byar, den får kritik därför vi tycker att den kritiken är rättmätig. Tydligheten hos FN och EU går ju inte att ta miste på och den delar regeringen. Tack fru talman. Tack så mycket. Lars Adaktusson, Kristdemokraterna. Tack fru talman. Utrikesministern är tydlig med att Sverige står upp för Israels legitima säkerhetsbehov. Jag tycker det är viktigt och det är välkommet att utrikesministern är tydlig på den punkten. Samtidigt så anser ju Kristdemokraterna att det krävs mer. Det behövs ett annat förhållningssätt i grunden när det gäller den israelisk-palestinska konflikten. Ann Linde talar mycket om ockupationen och om bosättningen. Det är självklart stora frågor som kräver en lösning. Självklart är det fullt legitimt att ifrågasätta den israeliska regeringens politik på det här området. Det sker ju också, inte minst i Israel, där ju hårdför debatt hör till den demokratiska vardagen. Problemet tror jag är inte den kritiken. Problemet är ett ensidigt synsätt och en brist på förståelse för det som är den israelisk-palestinska konfliktens grundläggande orsak. 1948 och 1967 så gjorde arabvärldens länder gemensam sak i omfattande militära aktioner mot Israel. Då fanns varken någon ockupation eller några bosättningar. Motivet för angreppskrigen var ett annat, tydligt formulerat av dåtidens arabiska ledarskap, nämligen att utplåna den judiska staten och därmed det judiska folket. Det existentiella hotet mot Israel fanns 1948, 1967 och det finns fortfarande idag, uttalat av terrororganisationer, diktaturregimer i Israels omedelbara närhet. Vill vi inte inse detta? Vill vi inte se att ockupationen och bosättningarna är symptom på den israelisk-palestinska konflikten, inte dess orsak, så tror jag att vi förminskar möjligheterna till dialog, förhandlingar
och till goda relationer med Israel. Utrikesministern säger att en fundamental förändring av Israels politik skulle förbättra stabiliteten och säkerheten. Säkert finns det delar av Israels politik som behöver förändras. Men vad skulle hända om de krafter som hotar Israel förändrades? Hur kommer det sig att regeringen förmedlar bilden av att problemen skulle lösas om Israel förändrades? Inte om diktaturerna och de totalitära systemen runt omkring förändrades. Fru talman, i min interpellation så ställer jag frågan vad regeringen anser behöver göras för att garantera just Israels nationella säkerhet, rätt till självförsvar, det som jag började med. Det är en helt central fråga. Och alla vi som arbetar för förbättrade relationer mellan Sverige och Israel är uppriktigt intresserade av utrikesministerns svar på den här frågan. Tack så mycket, utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Tack, fru talman. Det är ju så att Sverige har historiskt goda relationer till Israel. Och vi har, och det är precis som Lars Adaktusson säger flera gånger, vi har en rad gemensamma intressen. Intressen som gör att jag som handelsminister i min dåvarande funktion kunde åka till Israel och dels inrätta en innovationsscout på den svenska ambassaden och dels ha ett mycket bra möte med Israels innovationsminister där vi diskuterade gemensamma frågor. Och det är ju väldigt tydligt att i de här frågorna som gäller till exempel handel, vi vill ha mer handel, inte mindre handel, och kultur och så vidare, har vi inte haft några problem. Men den reaktionen som vi har fått på det som jag tycker är ett rimligt beslut för att göra de två parterna Israel och Palestina mer jämlika, nämligen att erkänna Palestina så det kan bli två stater, en stat Israel och en stat Palestina, de har ju fått så väldigt starka reaktioner från Israel. Det påverkar ju vår relation naturligtvis och jag vill ju att den ska förbättras. Att vi har olika åsikter när det gäller om erkännandet av Palestina ska komma separat eller inom en framförhandlad lösning, det borde inte stå i vägen för det här. Och det blir inte bättre av att det blir rena felaktigheter som att vi inte skulle stå upp för Israels legitima säkerhetsbehov eller att vi inte skulle vilja att Israel får skydda sig själv och sin befolkning. Vi är entydiga i vårt stöd för Israels säkerhetsbehov. Israels existensrätt är inte förhandlingsbart. Vi fördömer de terroristdåd och attacker som riktas mot Israel. Till exempel så röstade Sverige mot den amerikanska för den amerikanska resolutionen i FN:s generalförsamling som fördömde aktiviteter av Hamas och andra militanta grupper i Israel. Det är ett tydligt ställningstagande i frågan. Som säkert Lars Adaktusson känner till så har jag otaliga gånger både som privatperson och som politisk representant varit i både Israel och Palestina och är väldigt, väldigt förtjust i både Israel och Palestina. Jag har varit i Sederot och sett när precis en av Hamas raketer har landat in till en förskola. Jag förstår den rädsla som man har. Jag förstår att man känner det hot som man har. Och underkänner inte alls på något sätt eller ifrågasätter att Israel vill ha sina säkerhetsgarantier. Jag tycker det är självklart. Men jag tycker inte det står i motsats till att Israel inte ska få fortsätta med sin ockupation som är mot folkrätten. Eller att också palestinierna ska ha rätt att leva i säkerhet inom erkända gränser. Det är ju, precis som Lars Adaktusson säger, en väldigt, väldigt tuff debatt inne i Israel. Och det är ju det också som gör det så vitalt och roligt att vara där och ha politiska nära kontakter. En annan fråga då som jag tycker är viktig är att vi försöker ju se till att både möjligheterna för palestinierna att skapa bättre möjligheter för dem att delta i en fredsprocess är där. Till exempel genom stödet till UNRWA. Där är ju nu ledningen problematisk. Men många av de arabiska länderna som jag träffade i FN på en särskild lunch om det här tog just upp
att bland de som går UNRWAs utbildningar så är det nästan ingen, man hittar ingen som då deltar i attacker eller terroristdåd eller något liknande. Om man skulle ta bort det stödet skulle det förvärra situationen mot Israel. Förlåt. Tack så mycket. Tack, fru talman. Och då var det Lars Adaktusson, Kristdemokraternas slutreplik. Tack, fru talman. Jag uppskattar verkligen, och det känns uppfriskande att höra en socialdemokratisk utrikesminister tala väl om Israel. Det är väldigt bra. Samtidigt så saknar jag ju svaret på min fråga, hur strategin ser ut för att återupprätta relationerna. Jag vill gärna säga, när det handlar om en tvåstatslösning, att det är det rimliga sättet att bilägga den här konflikten. Men för att målet om en tvåstatslösning ska kunna nås, så krävs det en palestinsk ledning som vill och förmår att medverka till en uppgörelse. Och sedan lång tid tillbaka vet vi att detta saknas. Så jag tror att vill den svenska regeringen och vi från svensk sida generellt sett medverka till en tvåstatslösning, så är det bästa sättet att göra det att öka den politiska pressen på den palestinska ledningen. Genom biståndssamarbetet, genom handelsutbyte, så finns det möjlighet att ställa väldigt tydliga krav på förändring. Och det handlar inte bara om krav på förhandlingsvilja, utan det handlar också om konkreta steg för att förbereda det palestinska folket på förhandlingar, på kompromisser och så småningom på en fredsuppgörelse med Israel. Och jag tycker vi måste vara väldigt uppriktiga och tydliga. För upphör inte det här terrorstödet som pågår, upphör inte spridandet av antisemitism, så leder det i förlängningen till att dialog och förhandlingar på längre sikt inte blir något alternativ. Och låt oss från svensk sida tillsammans arbeta för att förhindra just en sån utveckling. Tack, utrikesministern, för debatten. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna. Fru talman, jag håller bara med Lars Adaktusson att vi behöver förhandlingar och vi behöver kompromisser. Men det innebär också att vi måste vara tydliga med vad är det vi då tror står i vägen för en tvåstatslösning. Och från vårt sätt att se på det så är det ju just att det är så olika parter. Det är så olika därför att Palestina är ockuperat och att man inte har ett eget land. Därav vårt erkännande. Alltså det är ingen tvekan om att vi måste få meningsfulla fredsförhandlingar, och då måste vi också se till att vi jobbar för att stödja båda sidor. Antisemitismen som Lars Adaktusson tar upp, det är ju en av de viktiga frågor som vi kan jobba med här i Sverige. Nu i oktober så kommer ju statsministern att bjuda in till en stor antisemitismkonferens i Malmö. Han kommer att delta i en aktivitet i Israel i januari. Vi har både jag och Anna Ekström, utbildningsministern, deltog som talare när vi hade 20-årsjubileet av ett av resultaten av den förra förintelsekonferensen som var för 20 år sedan i Sverige, nämligen The Jewish Institute Padeia för folkhögskolan, som är ett konkret resultat av det arbete som gjordes då. Och jag hoppas naturligtvis att det ska bli ännu mer konkreta resultat av den konferensen som hålls i oktober. Vi tror på att föra en dialog där alla är inte överens. Och jag hoppas verkligen också att det inte ska vara så att det här meningsskiljaktigheten som vi har, som är en stor meningsskiljaktighet, men ändå ska göra att det gör det omöjligt för mig att besöka Israel som utrikesminister. För det är absoluta önskemål, och jag hoppas verkligen att det kommer att gå, att jag som utrikesminister både ska kunna besöka Palestina och Israel. Tack, Lars Adaktusson. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och då var debatten med anledning av interpellation nummer 19 av Lars Adaktusson, Kristdemokraterna, återupprättade relationer mellan Sverige och Israel.